Hej och välkommen till Youngsters hemsida. Kul att du har hittat hit. Mm. Det kan hända att vi har ses förut någon gång. Kanske på någon konsert vi har haft. Eller kanske när du har sett bussen på vägarna. Den vita Youngsters bussen. Vem vet. Mm. Någonstans kanske. Men kul att du är här nu i alla fall. Mm. Här finns mycket att göra på vår hemsida. Det finns det verkligen. Man kan bland annat gå in på Youngsters Play. Har du varit inne där, Lennart? Mm, det finns många konsertklipp. Mm, och det finns bibelberättelser. Det finns massa roliga misstag som vi har gjort. När man klantar sig och sådär. Ja. Sen finns ju bloggen. Och så Morningstar på Play. Morningstar ska vi säga också. Morningstar, det är en ny film varje morgon. Mm, den är bra. Men sen har vi bloggen. Sen har vi bloggen. Mm. Och så har vi pyssel- och meksidan där man kan få lära sig knep och knå. Ja, sax och limstift och sånt. Och lite spel på hemsidan också. Mm, mm. Och bilder kan man se på. Bilder. Och sen så har vi ju studion. Där man kan se de som är med i bandet. Och man kan lära sig att spela ackord med Lennart och grejer. På låtarna så, det är jättebra. Och så har vi dansstudion. Där man kan få lära sig danserna. Men det finns en som är stjärnan på vår hemsida. Vem är det, Hanna? Det är ju Jesus. Han är bra. Han är grejen. Han är bra. Nu hoppas jag att du får roligt här på hemsidan. Att du kan cruisa runt lite grann och hitta många roliga saker. Mm. Bra, så får du ha en bra dag också. Ja. Hej då. Hej då.